Tredje tagningen. Kristoffer sitter här och funderar på om trummorna är bra nog. Men det tycker han. Han diggar. Så här ser det ut. Blåset kommer få ett helvete, tror jag. Här sitter de ute och lirar. Oj, men det gör inget. Ta en till gång. Vi sitter och lägger om bas lite grann här. Baslag, säger gitarristen och keyboardisten. Du svettas all. Ja. Tänker han för mycket också, tror jag. Mm. Ska vi se, vad har han hittat på här då? Ja, vi lägger om lite orgel här. Hur går det? Det går bra. Det går bra. Första tagningen här, omtagningen. Ja. Använder vi playlist nu eller hur gör vi? Vad har vi satt för regler? Ja, mot alla odds. Mot alla odds. Mm. Fredrik spelar väldigt bra, får vi säga. Nu är jag väldigt hungrig idag nu. Jag är också hungrig. Blåset kommer om 2 timmar också. Det här får gå fort.